Hej. Det är så att jag ska nå Cecilia Hager. Cecilia Hager? Då ska jag se efter om hon kan prata. Ja, jag kopplar dig. Tackar. Varsågod. Tackar. Hej, hej. Det är Britta Retuma här. Målnummer 4252-16. Och Haninge bostäder har gått med på en förlikning med mig. Och har skickat det till er, skulle jag tro. Och jag undrar bara ifall det är snart eller ett längre period det behövs när man löser det. Eller kan man redan underteckna det på måndag? Det skulle vara bekvämt för mig. Jag är väldigt tacksam ifall du kan ringa mig på 0703-999-069. Alltså 0703-999-069. Tack så jättemycket. Hej, hej. Tackar. Information in English, Crest 1. Cecilia Hager. Svarar inte. Pratar vi om... Det är sådana månadsbetalningar, exakt det de har, va? På fakturan, va? Okej, okay. Jätteschysst. Men jag tänkte också, för det som inte riktigt framgår är, ett fel finns här i deras yttrande, är att jag behöver inte den där carporten. Okay. Och det står i deras, för de har inte ens ringt mig och pratat hur jag ska ha det här avtalet. Det är så dumt. Jag har ju skrivit men jag har ju inte heller tänkt på den lilla frågan. Nu när jag ska besvara, då kommer alla detaljer in. Men den där carporten skulle ju kunna slängas ut. Men nu hinner vi inte göra det. Precis. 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 Och sen tänkte jag på, hur är det egentligen som det blir med de här uppstående rättegångskostnader? För de vill ha 13 000, vilka jag skulle gärna bestrida, för de är ju både anställda, de här juristerna som jobbar där, och jag har pratat med min kompis och han sa att de ska inte ha mer än 3 000 i så fall. Men det kanske finns fler kostnader som de har inte åberopat där i skrivelsen. Ja. Nej, det vet inte jag. Och det där är vi liksom inte alls inblandade i. Det är
inblandade i. Det är inga kostnader som vi står för, det här med rättegångskostnader och så. Det blir... Så det vet faktiskt inte jag. Det får du nästan höra med Haningebo istället om. Men då kommer jag bestrida dem. Jag kommer bestrida dem och minska dem. Försöka i varje fall minska dem. Ja, precis. För det är ju 10 000 faktiskt. Och gud vet för vad. Och de är båda anställda i juristerna där. Så är det. Så ni har betalat både 24 800 för den där höstskulden. Plus också alla hyror som uppstod det här året, typ, ja. Alltså, vi har betalat 24 800 kronor. Det var på de hyror som var obetalda som vi fick uppgift om. Precis. Och det var från oktober till och med december, tror jag. Ja, just det. Precis. Det var tre hyror. Och sen har vi betalat på hyran för maj, har vi betalat in också. Ja. Och hyran för april hade vi betalat in sen tidigare. Ja visst, och februari också. Ja, precis. Ja. Så nu måste ju allting vara betalt verkligen där. Så. Precis, alltså det ska ju verkligen vara så att hyran är betald. Sen kan det ju ligga kanske avgifter eller räntor. Ja, precis. Så de har de ju beskrivit. Så, men det blir ju ihop bara 3 000. Det är det som jag menar. Jag förstår inte. Ja. Men i varje fall, tack så jättemycket att du besvarade all det här. Och, ja, lycka till nu. Tack så mycket. Hej, hej. Ja, tack, hej. Ja, du. Jag kommer att skicka två yttranden. En som godkänner och en som föreslår att arbeta på ett annat sätt. Men ifall ni inte tycker om den ena så kan man ta den andra. Så tänkte jag. Lite kreativt. Ja, ja. Precis. Men jag kan ju jobba på kvällen också, va? Det är ju till sent på kvällen, va, kan man skicka in det, va? Alltså tingsrätten stänger ju 16:27, men vi kommer inte hinna hantera det om det kommer in sent oavsett. Aha. Men, så det du menar är att du har ett förslag på hur du skulle vilja att det blir. Men om de inte godtar det så är det okej med det andra förlikningsförslaget. Precis. Precis. Okay. Men då skriver jag en anteckning om det. Och så skriver jag att det kommer komma in senast. Ja. Och så får vi se vad det har blivit. Men jag menar att det står ju inte att jag måste komma in under arbetstiden i det du skrev. Så man kan skicka det via mail ändå, va? Ni får det imorgon, Bitti. Det gör inget, va? Det går bra. Men det egentligen så... Egentligen så ville jag ändra på det du sa. Så det jag skriver är att... Det beror ju mer på vad ni är beredda som tingsrätten att hantera. Inte på vad de inte godkänner. För de godkänner bara det de har skrivit och det som är problemet är ju att jag har inte mycket att säga där. Och de har inte ens pratat med mig när de skrev förlikningsavtalet. Så, vilket är ju egentligen mot klienternas rättigheter. Det strider mot det. Ja, just det. Det är ett förslag. Första pannkakan. Vi har ingenting med förlikningar att göra. Vi kan ju inte som domstol säga att det här förlikningsförslaget är mer rättvist än något annat. Utan en förlikning, det är ju en överenskommelse mellan parterna.
Så att det, vi skriver bara det som ni kommer överens om. Mm, precis. Mm. Men... Men sen, det jag åberopar är att ni ska se på frågeställningen lite bredare. Men ifall ni tänker inte göra det så tar vi den här förlikningsavtalet. Du får komma in i yttrandet så får vi ta ställning. Ja, precis. Mm. Så det kommer vara roligt. Och tack så jättemycket att du ringde. Mm, tack. Mm, tack så mycket, hej. Ja, hej. Ja, hej, hej. Ja. Jaha. Och vad brukar vara sekretessbelagt? Ja, det är till exempel uppgifter om en personuppgifter i ett mål om våldtäkt. På målsägarnas personuppgifter till exempel. Mm. I sådana mål så kan det vara. Men det är ju mindre farligt än att förlora bostad och bli bostadslös. Våldtäkt är ju någonting som är psykiskt dramatiskt, men man har fortfarande sina basala tillgångar. Det här är ju mycket farligare. Det kan man ju ha olika åsikter om, men det är ju så lagen ser ut och det är ju det vi har att förhålla oss till här på tingsrätten. Vi måste ju följa lagen. Och sen för det andra, så de argument du kommer med här, det är ju politiska argument och det är ju ingenting som tingsrätten heller kan ta ställning till, just eftersom vi ska följa lagen. Så med det sagt så tycker jag att det förlikningsbudet du har fått ifrån Haninge bostäder, det är ju ett väldigt bra förlikningsbud. Och det är ju så också att i tvistemål så är det ju förlorande parten som ska stå för kostnaderna för motparten. Det är ju huvudregeln. Jag förstår. Så det är allt ni kan göra. Ni har ingen egentligen så är ni ingen tingsrätt. Ni har bara förmedlar. Vad heter det? Förlikningsrätt. Nej, om du inte vill förlika. Jag måste ju göra det. Ifall det finns inte någon riktig ting som kan bedöma konceptuellt. Så måste bara gå efter den här smala, på den här smala stegen som utgörs av lagen. Men det är inte sant. Det är inte sant, för jag har ju argumenterat att det finns lag på att banker kan inte skapa pengar. Fast det har ju inte att göra med det här målet. Jo, det har det visserligen. För det konceptuellt hänger ju ihop med saken att det finns inga jobb på grund av falsk pengasystem. Jag får inte min ersättning. Jag kan inte anställa människor på grund av att vi har falsk penningsystem som skapas av kriminella banksystem. Hela arbetsmarknaden är påverkad av det. Men ni har inte den utbildningen helt enkelt. Ni har mycket smalare utbildning som jurister. Ni kan inte se helheten. Och ni har på det sätt vilseledda egentligen. Och kan inte hålla ting egentligen. Det här är ju inte ting som det blir det här. Det här är ju bara förlikning för med... Ja, som jag menar, det finns ingen stat på något sätt. Det är bara korporationerna som bestämmer hur det ska vara. Och de är inte ens lagliga på det sättet. Att själva basmedel för våran
ombyte av produkter av vårt arbete som är pengar är fuskmedel och då ingenting funkar bra. Men jag står för det jag säger. Jag säger att det är främst politiska argument som vi på tingsrätten inte kan ta ställning till dig till. Och det är så mycket som jag kan säga till dig. Och sen kan jag säga till dig att det förlikningsbudet de har gett till dig, det är ett bra bud. Ja. Och jag kommer behöva sända över båda inlagor till Haninge bostäder. Om du vill förlikas. Ja, jag vill förlika såklart. För det finns ingen högre ting än vad du erbjuder just nu, va? Det är det enda som finns i Sverige. Det är det här vi tinget. Vi kan gå vidare till muntlig förberedelse i handläggningen om du vill. Men det kommer inte bli bättre av det. För ni har ju ingen makt att inse de här stora konceptuella frågorna, eller hur? Men, vad tycker du i så fall... Om det här att jag har bett minska de här kostnaderna? Jag tror inte att de kommer att gå med på det med tanke på att de har haft de här kostnaderna. Och i såna här mål så är det i regel att man har som utgångspunkt att det är den som förlorar målet som betalar kostnaderna. Ja. Det skulle ju vara så ifall vi hade en stat. Jag har ju inga inkomster alls i den här korporationen egentligen. Som är ingen stat. För det är falsk pengkorporation som till och med driver krig, du vet. Och skapar bara vapenhandel. Och frågeställningen är i så fall, varför redovisar de inte de här kostnaderna? Vad är det 10 000 mer kostnader? De har inte redovisat dem. Nej, det är 303 kronor på 8000. Det är ränta som är 303 kronor som har uppstått av fördröjning av betalning av 8000. Det står här uppluppen ränta i skatteparagrafen räntelagen på 8056 kronor från den 31 oktober 2015 till och med 20 april 2016 med 303 kronor. Så det är 303 kronor, det är inte 8000. Det är bara det, räntan är 303 kronor på den försenade betalningen helt enkelt. Så du hittar inte heller kostnaderna. Så.
Jag skulle gissa att de här kostnaderna är såna kostnader som är ombudsarvode. Alltså att det är den som arbetar där, hans lön för det här arbetet han har gjort. Men vi kan jag ringa och höra efter. Jo, men de båda är ju anställda. Mm. Så. Och dessutom ja, så är det ju... det är ju bolaget som driver det här talan. Haninge bostäder. Ja. De har ju anlitat Intrum Justitia. Ja. Och Intrum Justitia har ju betalt av Haninge bostäder. Men är inte det som är 2500? Nej, det kostar att ansöka hos oss. Det är en första avgift man har för att lämna in en stämning. Jaha. Mm. Okej. Men i alla fall, det framgick inte så bra i deras beskrivning. Deras beskrivning är väldigt slarvig på det viset. Ja, jag förstår. Jag håller med dig. I den här ramen av korporationsstruktur som vi har så är det ett bra avtal. Men jag försöker få ett statligt ordning som jag beskriver i det här brevet. Va? Jag behöver få ordning i den här staten. Det är inte möjligt. Det är inte möjligt, ja. För oss att pröva de argumenten. Som ja, jag förstår. Med. Jag förstår. Och det är bara väldigt synd för då innebär det att vi har ingen stat. Ja, det här är ju korporation Sverige nu. Det är inte stat som folk som där makt utgår från folket. Och det är ju otroligt sorgligt. För det behövde jag ju faktiskt fråga. Jag kunde inte bara acceptera det här. Den här insikterna. Jag behövde fråga om era fullmakter, men visserligen så har ni ingen fullmakt att vara ett riktigt ting. För ett riktigt ting som våra förfäder gjorde, det kunde se alla frågeställningar och personens situation och helheten. Men här finns det ingen möjlighet att se helheten. Det är bara väldigt smal frågeställning. Där korporationerna driver sina vinster härlöst. Men ja, hur gör vi för att de här kostnaderna i så fall ska bli så små som möjligt? Jag tror att de har blivit så små som möjligt för att du ska få bo kvar enligt. Ja, men jag menar, ska jag skicka ett till yttrande då, tycker du? Nej, jag kan skicka de yttranden du har skrivit. Men i så fall, du vet, då kommer de att behöva svara och skicka mer kostnader. Precis. Men ifall du tycker att det finns ingenting att göra och de hade de där kostnaderna. Jag kan ju skicka fort ett till yttrande till dig där det står att jag accepterar alla deras kostnader också. Så blir det inte något till rundgång till dem som tar säkert någon vecka. Och de skickar en ny faktura och så vidare. Jag måste skicka de här handlingarna du har skickat in till oss. Det förklarade jag ju för dig tidigare. Ja, men du kan skicka. Men du kan ju skicka tre istället för två. Jag kan göra en tjänsteanteckning på yttrandet. Där jag skriver vad det är du vill tillägga. För i yttrandet som där du skriver att du vill ha min lägre kostnader. Där skriver du att du går inte med på förlikningen. Och då riskerar du ju att Haninge bostäder går vidare. Precis. Och vi får dig bräkt. Precis. Så det är därför jag säger, det är kanske bättre att jag skickar ett till yttrande, då kan du skicka alla tre. Och i det tredje så skickar jag det. Men då måste vi vänta återigen på att du ska få in ditt yttrande. Och jag måste skicka dem här på direkten. Vi kan inte vänta med att skicka. För jag kan göra en tjänsteanteckning där du får fram det du vill. Jaha. På ett tydligt sätt. Ja. Och då, vad jag förstår, så är det ju det du vill. Att du vill förlika.
Du vill bara veta vad de här extra kostnaderna består i. Ja, ja. Precis. Så då gör jag en tjänsteanteckning om att jag i samtal med Ditta uppger hon att hon vill förlikas. Ja. Skriver med att jag pratar med dig så vi är båda på det klara. Ja. I samtal med Ditta Zeitunas uppger Ditta att hon vill förlikas men vill veta vad de extra kostnaderna består av. Så. Ja. Och då kommer jag skicka dem. Och då kommer din... Och då är vi på se... då kan de inte typ bara hoppa av, ja. Man har alltid rätt i svensk rätt att hoppa av, så att säga. De behöver inte gå med på att förlika så länge vi inte har skrivit ett avtal eller vi har satt en dom. Mm. Men jag kan försöka få tag i biträdet som ombudet som företräder Haninge bostäder. Och så kan jag ta reda på det via telefon. Och så kan jag ringa upp dig. Men ja. Det kommer jag antagligen bli på måndag då. Eftersom det är mellan dag idag. Ja visst, visst. Och de har ju faktiskt ledigt tror jag på fredagar. Väldigt tidigt. Haninge bostäder. De har bra policy. Men jag ska försöka få tag på honom. Men kan jag skriva till här i tjänsteanteckningen att förutsatt att det endast utgör ombudskostnader så går Ditta med på förlikningen? Nej, men så som du har beskrivit så är jag ju totalt rättslös här. Så jag går med på allting helt enkelt. Så vi inte jeopardize, hur är det på svenska? Okej, då går med på förlikningen så som den är nu. Ifall, men ber att dem att förtydliga kostnaderna. Uttrycker vi så bättre då i så fall, va? Så länge de förtydligar kostnaderna så går du med på förlikningen. Ja, ja, ja. Då skriver jag till det i anteckningen. Ja. För det är ju otroligt grymma avtal för mig ändå. För så fort, ifall jag har inte någon typ 5 kronor mindre än den 1000-lappen för deras kostnader så slänger de ut mig. Vad betyder det? De avhyser mig. Kronofogden kommer direkt och avhyser mig, va? Vadå? Du måste ju förstå vad de säger i det här i det här yttrandet. Det står ju där att... Den här förlikningen, det står att du ska betala 1000 kronor om månaden från 31 maj 2006. Ja. Och att du totalt ska erlägga 13304 kronor. Plus 303 kronor i ränta. Och det står att du kan betala mer om du vill. Det står att du om du inte har betalat betalat enligt punkten 1, alltså att du betalar 1000 kronor månaden, om du kommer efter med det till och med den 31 december 2016 förfaller hela beloppet och du ska omedelbart avflytta. Och vad betyder den meningen? Det betyder att det blir inte ens någon delgivning, va?
de har de lätt att gå till kronofogden med varandra och säga att nu får hon avflytta. Men det betyder inte att du blir sen en dag, utan det betyder att om du blir så sen att du inte har betalat den 31 december 2016. Jaha. Men har jag förstått rätt att den här processen som de har redan dragit igång med kronofogden, den hänger kvar då till 31 december? Nej. Så det blir, ifall det är något problem, då blir det inte någon ny delgivning? Jag vet inte hur kronofogden gör. Du får fråga dem. Jag vet att våran dom blir ett verkställbart beslut, så att de kan gå till kronofogden och få det verkställt. Jag vet också att när vi ger den här förlikningsdomen, så kommer vi skriva att betalning och kronofogdens utslag kommer att undanröjas, så det finns inte längre kvar. Jaha. Så den kommer att undanröjas? Ja, utslaget undanröjs. Det vill säga att de måste delge mig på nytt då, i så fall. Jag vet inte, du får ringa kronofogden och fråga det. Jaha. Det är inte vi som kommer hantera det. Men i varje fall så ni skriver det, att deras dom undanröjs. Det betyder att den slutar fungera. Det slutar fungera i så fall. Ja, precis. Okej. Okay. Det var väldigt fint förtydligande. Tack så jättemycket att du gjorde det. Och vi får kämpa vidare. Och det är inte lätt arbetsuppgift ni har. Det är gud. Ja, det är tufft. Hör jag av mig så fort jag hör från ombudet. Tusen tack att du tog så väl hand om det här. Tack så jättemycket. Ingen fara, tack. Ha en härlig helg. Hej. Ja. Och han uppger att den här 700 summan, det är ju helt enkelt ombudsarvode. Ja. Ja, och de blir ju högre och högre ju längre här rör ut på. Och han säger att han, även om kostnaden redan har blivit högre, så står han fast i avtalet. Jaha. Men de där ombuden båda är ju fast anställda. Det var ju det som inte riktigt... Jag förklarade ju det för dig i fredags, att de är ju inte fast anställda av Haninge bostäder. Jaha. De är ju anställda av Intrum Justitia. Jaha. Haninge bostäder har ju anlitat Intrum Justitia. Ja, så de måste betala till Intrum Justitia. Mm. Så är det, just det. Okej, jag förstår. Ja. Men på det förlikningsavtalet, så ja, kan ni ha det här överstökat. Precis, men då gör vi det. Mm. Okej, vad bra. Då skriver jag att du går med på förlikningsavtalet som vi har skickat till dig och som även Injustice har skickat till dig. Ja. Och så kommer ni på hem en dom inom en vecka. Ja. Mm. Och då behöver jag inte springa och underteckna någonting mer eller så. Vi kan komma överens över telefon, ja. Jag skriver ju en dom på det här. Ja. Och den just kommer det. Komma hem till dig. Ja, just det. Okej. Okay. Mm. Och då är det klart typ. Det här är sista gången vi hörs då. Då ska du betala 1000 kronor varje månad med början 31 maj. Ja. Och det blir ju 13 månader framåt ungefär så. Ja, 13 månader ska du betala 1000 kronor. Och sista månaden så betalar du 304 kronor. 14 månaden. Ja. Du kan, om du vill, betala mer. Om du inte betalar så i tid, ja, så kommer hela beloppet förfalla till betalning och du ska avflytta omedelbart. Jaha. Men du sa att det kunde inte ske förrän sista december eller någonting sånt. För ifall betalning inte sker enligt punkten 1. Eller betalning av efterhand förfallande hyror uteblir till och med den 31 december 2016. Precis. Förfaller hela resterande beloppet jämte ränta.
Men vad innebär det då? Är det typ att jag... De här 13 304 kronorna, betalningen av de pengarna, ja. Den får inte bli försenad. Ja. Men om du kommer i efter med hyror, ja. Så gäller det att den 31 december 2016, ja. Får du inte vara efter med hyror. Jaha. Däremot betalningen av de här 13 304 kronorna måste komma in exakt innan så att säga 31 varje månad. Så det är ytterst viktigt att inte missa någon dag där i månadsslutet, ja? Mm, precis. Och ifall man missar det, då kan de typ komma med kronofogden och slänga ut oss bara på rak arm typ dagen efter. Domstolen. Ja. Jag vet inte hur det går till på kronofogden. Det jag kan säga till dig är att det är en dom. Det är exekutiv titel att de kan komma till kronofogden med den här domen. Sen vet jag inte hur snabbt det går hos kronofogden. Ja. Behöver de inte komma till domstolen igen. Ja, de behöver ingen delgivning igen. Ja. Jag vet inte hur det är med delgivning. Ja, och okej. Okay. Men vi får ju testa det här, vad det här är för någonting. Ja. Det finns inte mycket valmöjligheter. Ja. Vad bra. Men då skriver jag en dom på det så får du den snart. Ja, tack så mycket. Och jag önskar dig att du får möjligheter att få helhet i dummas. Och jag kommer anstränga mig att skicka till er också internetinformation hur man kan bli domare på gammaldags sätt, då man får helhetsperspektiv, då inga människor slängs på gatan och alla resurser de har till förfogande är garanterade till välfärd. Men det önskar jag dig också i avslutningsvis, att du får bättre chanser också i livet senare. Tack så mycket, hej hej. Ja, tack, hej. Och då pratade jag om Baltic Sea Indigenous Peoples Court som garanterar alla resurser till sina medborgare på alla 14 väsentliga basparametrar. Inga slängs ut på gatan. Inga lämnas utan mat och vatten eller kläder. Inga lämnas utan kärlek och omsorg och bra hälsa. Det är ett sånt system vi bygger nu. Det här ska vara över. Det här mörkrets period ska vi ta och avsluta. Låt det ske så.